Har du en snopp? Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Yay! Nu får jag gärna gå in på Snapchat och lägga till den här koden. Så det är bara att screena och sen scanna in. Så, jag hade tänkt att göra en Q&A i den här videon. Det kommer vara en del transfrågor, antar jag, för att hela mig kretsar kring transsexualism och sånt. Så ja. Men jag la ut en bild på Instagram. Ni får jättegärna gå och följa mig på Instagram med. Där heter jag Victoria Harrison i ett ord. Och det vet ni antagligen hur det stavas för den här tidpunkten. Så ja. Men jag la ut en bild där och bad er att ställa frågor. Och ni var jätteduktiga och slängde iväg 168 kommentarer. Tack så sjukt mycket för det. Vi börjar med en ganska basic fråga. Hur mår du? Jättebra fråga. Jag mår skitbra. Imorgon är det skolavslutning för jag spelar in det här på onsdagen och den här videon kommer ut då ut imorgon, alltså torsdag den 15 juni. Men jag mår jättebra. Jag har sommarfeeling och nu är det lov. Har du några planer på jobb eller gymnasium och sånt i framtiden? Alltså jag hade gärna velat bli forskare, men jag vet inte riktigt om jag skulle klara av den linjen, för jag har hört att den är väldigt så här hård. Alltså jag vet inte, för det växlar så här från dag till dag och jag kan inte riktigt bestämma mig helt enkelt. Brukar folk på din skola tycka att du är konstig för att du är transsexuell då? Alltså jag vet inte, det är säkert folk som hatar på mig och det är säkert folk som inte tycker jag är bra eller det jag gör är bra. But who the hell cares, okay? Nej, men liksom, det är inte folk som går fram och säger så här, men folk har ju åsikter och sånt. Och liksom jag respekterar att folk har åsikter och sånt, så jag bryr mig liksom inte. Bara de inte kränker mig på något sätt så skit jag fullkomligt i. Jag säger bara en sak. De som tycker och tänker saker som inte är så positivt om transsexualism, säger jag, they need some milk. Favoritglass. Jag skulle säga att det är inte GB. Jag vet inte ens vad den andra heter, men på Coop, jag är inte sponsrad av Coop, så finns det en så här liten, och där finns en liten frysdisk. Som där så här andra glassar som inte är GB. Och där finns en så här vit choklad, valnöt och lönnsirap. Alltså den är jas. Är du med i något nätverk? Jag är med i Ent Networks. Och det är TV4 som äger det. När kommer du göra din första operation? Jag kommer få mina stopphormoner, har jag redan fått. Jag kommer få mina könshormoner typ när jag är 16. Kanske lite tidigare, man kan fjäska till sig. Men min första operation kommer jag göra 18 plus. Alltså jag vet inte ifall jag kommer göra det på min 18-årsdag så här. Och jag vet heller inte ifall jag kommer göra det på min 20-årsdag. Förstår ni vad jag menar? Liksom, jag kan inte säga så här exakt, men när jag får göra min första operation är när jag är 18 år. Om du fick välja mellan att vara trans eller att vara född som tjej, vad hade du valt då? Jag kan säga rakt av att jag hade valt att leva det liv jag gör idag och att jag är transsexuell då. För jag är stolt att jag är transsexuell och jag är helt hundra på att jag hade inte varit Victoria Harrison ifall inte jag hade varit trans. Så ja, singel eller pojkvän? Jag är singel. Jag är singel, men jag trivs med att vara singel för tillfället och männen pojkvännen, det var trevligt. Får du hat i skolan för att du är trans? No. Jag har en väldigt bra skola och har haft en ganska bra skolgång faktiskt. När du blir 18, ska du genomgå en operation då? Jag vet inte. Det kan hända när jag är 18, det kan hända när jag är 20, det kan hända när jag är 25, det kan hända när jag är 30. Jag gör det när jag känner mig redo och när jag känner för det och when I'm in need of it. Har du någon gång varit tillsammans med en tjej? Ja. Har du en snopp? Nu tänker jag att vi reder ut det här en gång för alla. Jag identifierar mig som en transtjej, egentligen en tjej då. Men man skulle kunna säga transtjej. Men jag har en snopp. Men då tänker ni, men hallå, om man har en snopp då är man ju en kille. Fast nej, jag ska förklara. I vår lilla hjärna, vår komplicerade, väldigt komplicerade lilla hjärna, så bestäms i en liten del, jag har ingen aning vart, men i en liten del av hjärnan så bestäms när man är 3 år gammal. Och det är inte riktigt samma för alla vi människor då. Men de ofta blir det när man är 3. Och det som händer då är att man bestämmer sin könsidentitet. Och när man bestämmer sin könsidentitet
då tittar man inte på könsorganen, utan man känner efter. Man tänker, ger sig själv en könsidentitet. Och det finns hur många könsidentiteter som helst. Jag kan inte ens räkna upp dem. Sen då kommer vi till könsorganet, som inte har med könsidentiteten att göra överhuvudtaget. För könsorganet, det bestäms när man är i magen. När man är i magen på den livmoderbärare som har bestämt att skaffa barn. Och när man ligger där och ett könsorgan utvecklas, då vet man inte vilken könsidentitet man har, utan det avgörs hjärnan lite senare i livet. Jag hoppas att ni förstod lite grann. Det kanske är lite rörigt, men googla runt lite och sånt ifall ni inte riktigt förstod. Men tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera och följa med på Snapchat. Hehe. Hoppas ni får en jättebra dag, kväll, natt, morgon. Jag vet inte när ni tittar. Ha det så bra. Mwah!